fråga om vi kan leka. Vi får fråga om vi kan leka sen, efter träningen.
Fyller år idag? Jag. Nej, jag fyller år. Pastor fyller år idag. Ska vi snabbt hurra för snabbt? Jag fyller år idag. Fyra hockeyhurr med såna här. Vadå? Ska vi fyra med oss? Ett fint kvarter för Kasper som fyller år idag. Han leder. Grattis Kasper. Kul att du är här på din födelsedag också. Det är en extra present, eller hur? Ja. Börja så här. Åker runt i mittzonen. Mellan blå bara. Kort uppvärmning. Jag blåser. Tre snabba skär. Hockeystopp ner på knä. Så åker vi runt igen. Tre snabba och... Nej, utan. Hockeystopp. Tre snabba hockeystopp. Åker runt.
snabba av. Igen, för nu var det lite för mycket tankar på annat håll. Det här kallas speed-ups. Speed-ups. Och det handlar om det att skicka signaler till hjärnan att nu är jag på träning. Nu ska jag ge 100%. Lyssna på signalen och sen smälla till. Visa, vad är sittet? Snabbt. Det här används ofta av tränare överallt. Landslagssamlingar, de gör alltid så här innan. Då gäller det att visa att man vill vara här. Man är här för att träna. Och det är för er egen skull, att ni ska vakna. Kom ihåg det, speed up. Det handlar om att komma igång. Och nu åker vi runt i hockeysittet. Två signal, snabbt stopp, tre snabba stopp. Hur märkte man att ni var ett lag som var här för att träna, att ni är vakna? Framförallt att ni själva signalerar att huvudet här sa, nu är benen, nu måste ni vara beredda för nu är hockeyträning. Man märkte isen här, alla var nere, laddade. Det blir en bra träning, eller hur? Ja. Är vi lika många i varje färg? Det är fyra blåa, det är fem. Fem gröna. Många vita, fyra, röda, ja. Gröna då? Fyra röda, fem gröna. Five. Gör vi så här. Gröna, blåa, vita, röda. Tränar gubbar! Bra. Vi kommer börja här. Kom igen, snabb samling! Vi kommer börja här. Den som ska köra först, han kommer köra åttan här. Alla tillbaka, en till blicken mot slen. Eller hur? Du. När killen framför har gjort sina avslut, då sticker man full fart ner längs med sargen. Svänger runt däcket så att det åker igenom däckarna. In. Korsa centrallinjen kanske. Om man vill göra mål. Gör ett avslut direkt. Skott i slottet. Kan ni visa? Ja. Alltså, kör åttan tills det är din tur. Då åker du full fart längs med sargen. Svänger runt och genom bäcket. In i slottet för snabbt avslut. Inga dribblingar. Sätter man pucken. Då får man få ett tillskott. Gå på retur, naturligtvis, in med pucken, sen snabbt ut, baklänges, komma in i bågen igen, hela tiden blicken mot spelet, får man ett tillskott om man gör mål. Så man kan få tre passningar? Två. En. Puck ner, få in pucken, inga straffläggningar utan skott, snabba skott.
Nu sätter man den så ska man upp och in igen. Man behöver inte upp till den bästa. Man ska få en båge som man kommer fart in i slottet. Hänger ni med? Så medan första killen som står i kö och väntar kör man åtta. Okej? Okay? Så det är max fart. Hör ni det? Va? Du kör åtta! Kör åtta! Kör!
fortsätter vi på mål och tar returen. Kom igen! Perfect.
Träna handlar ju om att komma in med hög fart, bibehålla kontrollen, bibehålla farten. Kanske öka farten efter den första svängen. Dra över centrallinjen, sätta ett skott och direkt på retur. In med punkt, fortsätt på mål efter den jag skjutit. Inte åka och titta, vart är mål? Två mål kan, in med returen om det behövs. Sen upp i elevatorn.
du kan så här. Du måste ha när du prickar ditt huvud. Så här, så här, så här kom prickar ditt huvud. Thank you.
jättesvårt att göra mål. Bra jobbat. Lite rörigt emellanåt. Varför blir det? Timing. Precis. Upp med blicken. Timing, samarbete, eller hur? Jag tycker det stod bra ut för det mesta. Men ni märker själva om man inte tänker på hur kompisen ska ta emot, utan drar iväg en stenhår där bort och klubban är här, då tappar ju båda all fart, eller hur? Utan man måste titta upp. Han åker, och det gjorde ni jättebra många gånger. Ni märker att man tappar eller kommer sen. Och en till snurra här, eller hur? Så att vi tajmar in igen. Det är precis som på match. Samarbete, tajmar. Kör padden! Sådär paddlar man. Så bara, man åker skitsnabbt. Tydligt hur ni vill ha pucken. De kommer ju ha lite svårare i början. Så att ni verkligen visar här och ger en bra pass. Hey, jag har kört full. Jag börjar. Nej! Pippa! Thank you.
Pokémon så länge. Jag fick en shiny legendary. Han älskar Pokémon. Pokémon och Minecraft, det är alltså hans favoriter. Vet du inte? Vem får pappa? Men kan man ju börja öka tempo lite innan jag svänger runt, för den är ju enkel. För två sorter så behöver man 125. Att vi kör fina passningar till varandra, han stod ju stenhård på sidan. Vi försöker göra det där du också då, eller hur? Thank you.
Det var som att pucken följde efter den. Den åkte så här vid din ring. Det var en par som du sköt. Jag vet. Jag sköt den på stolpen så följde den efter den. Ska vi börja grina eller vad det? Killar och tjejer, bra jobbat! Vad var det viktigaste i den här övningen märkte ni till slut? Passa. Passa, vad betyder passningar? Samarbete, eller hur? Inte lobba i alla fall. Samarbete, eller hur? Då får ju du lära dig ta emot dig på fel sätt. Killar och tjejer, lyssna! Ifall någon passar så dåligt, då får du lära dig ta emot dig. Ja, det är så. Typ du. Men lyssna, ni måste ju försöka också. Man kan inte ge upp ibland. Och det här är en väldigt utmanande övning. Det är många moment. Ibland blåste jag så ni var fyra i mitten här. Det var ingen som krockade. Och det är ju riktigt bra gjort. Jo, jag krockade den dagen. Jag utmanar er där. Märkte ni det där? Ibland så var ni ju alla på samma ställe. Och ändå lyckades ni klara av det många gånger. Så jag gjorde krockade det med Tage en gång. Mycket bra jobbat. Tage, du och jag krockade en gång. Ja, det kommer en blinkare. Jag vet att den gör det. Då filmar den inte. Ja! Här då killar, ska vi köra den här mot Etsa? Jag har typ gjort den här övningen innan, men vi lägger till lite mer grejer. Första killen kommer att bli försvarare. Andra killen så startar vi anfallare. Och tredje. Första person startar baklänges. Andra person får passning. Så kör vi kanske 2-3 passningar. Då får man känna lite. Jag vill inte att vi har det här avståndet bara. Utan om jag är första, hugger jag ner. Här och så. Där går jag först. Man kan känna lite bra.
Nummer ett åker baklänges hela tiden. Du glider inte och tycker lite mysigt och att passa lite med taggen. Han är så mysig att hänga med. Utan vi åker skridskor baklänges. Så det ska inte bli så många passar. Men där känner ni lite själva. Sen åker då första person ner på den här sidan, höger sida målbud. Tar budskydd. Och alla har budskydd med. Nej. Det är när du tar puck, går ner bakom målet. Målet är här. Här står jag. Nu har jag budskydd. Ingen kan gå på mig direkt. Jag hinner se om de kommer där eller där. Vi stannar där en sekund. Det vet jag. Vi ska ha stopp. Upp med blicken. Åker nummer två. Har du slagit sista passningen där. Ställer sig i fickan. Vet alla vad fickan är? Ja. Nej. Den där. Det är inte längst när vi hör. Det är ungefär det hashtag. Utvisar. Den personen ställer sig still i fickan. Vi har en försvarare som har pucken och budskydd bakom mål. Två snabba skär från budskyddet när den står still. Passning upp i fickan. Gå och starta den. Sen är det matchtempo. Runt hela kön. Nummer ett åker upp, möter någonstans vid blåa så blir det en mot ett. Behöver vi visa? Ja. Är det någon som har förstått vändningen som kan visa med mig? Jag förstår. Du fattar någonting. Men jag förstår. Gör så här då. Du startar som tvåa så guidar jag dig. Jag är nummer ett. Kolla. Vänta. Jag startar baklänges. Startar fast.
skjuta där. Du vågar inte skjuta så hårt. Du hade inte behövt skjuta så där långt. Vi samlar ihop puckar där borta. Bra kört. Ta spelaren och bara köra några varv. Samling i mitten! Och två minuter kvar! Sutinario! Sista! Jag stod här. Okej, ni har blåst här! Loa! Åker åttan runt de här cirklarna. Samling här! Hallå! Ett sista varv. Ett varv till. Vilka var först? Blåa! Gröna! Vita! Röda! Blåa! Det var någon som tog upp sin skridsko rakt på mitt finger.